Viktor Andrén, det var andra gången på ett par veckor som du slog Malmö. Ja, väldigt skönt. Vi studsade tillbaka från en sämre tid det sista. Luleå var väl egentligen inte riktigt bottenapp för vår del. Tappade även 3-0 hemma mot HV och det är väl inte supernöjda med heller. Så att, jätteskönt. Vi har idag kommit upp bra defensivt som har svajat för oss tidigare. Hade ni snackat om att prioritera defensiven med? Det har vi gjort. Vi vet att vi har en bra offensiv. Vi gör mycket mål. Vet vi om, sett statistiskt också. Men vi har släppt in lite för mycket. Så att den här 2-1-segern betyder mer än kanske en 4-3-seger. Hur känns det att slå Malmö då? Du har en historia i Pantern och det rimliga hade väl kanske varit att du hade stått i Malmö egentligen? Ja, kanske. Men jag kan väl inte säga att det är speciellt på det sättet, men ja, det är ju ändå Pantern jag var mycket i och det var väl inte riktigt det samarbetet som finns nu som när jag var där. Speciellt inte första tiden, men det är klart, lite extra kanske man kan säga. Du har varit väldigt snabb i dina kliv, alltså varje gång du har avancerat en serie så har du liksom tagit det med storm på något sätt. Ja, och, ja storm och storm är lite grann att det är samma sits nu, lite som det var i fjol och det vet du också hur det såg ut när Gunnarsson försvann där och fick stå väldigt mycket och det finns två sidor av det. Jag får en ny chans att lära mig väldigt mycket, väldigt snabbt. Samtidigt som att man får lära sig den hårda vägen. Att kanske lite fler insläppta och lära sig av de misstagen än sånt man kunde ha gjort på träning istället. Då. Så att det finns två sidor av det, men jag måste säga att jag föredrar den här. Har det varit lite som att du bara har slängts in i det utan att ha hunnit fundera så mycket? Ja, lite grann. Och sen första tiden gick det väl bättre. Sen när man börjar lite inse vad det var kan man väl säga, då gick det väl inte riktigt lika bra, så att väldigt skönt för egen del att studsa tillbaka som vi gjorde idag mot ett så bra lag som vi möter. Hur bra är Malmö tycker du? Jag tycker faktiskt att de är svåra att möta. Jag tycker de har 4 bra femmer måste jag säga, som man vet att allihopa kan producera. Svårmött lag och även ja, nu är det Oskar som har spelat mycket den sista och har ju verkligen visat vad han går för. Så att det, återigen, den här segern betyder nog lite mer än vad många tror kanske att han gör. Jag väntar på det riktiga lyftet för Växjö. Jag har tippat det som det absolut översta laget i tabellen. Känner du att det är på gång någonstans inom gruppen? Ja, jag tycker väl faktiskt att det är det. Vi har som sagt fått lära oss lite den hårda vägen att det gäller att spela i 60 minuter. Och det är väl lite det som har varit vårt problem, att vi har öppnat första perioden och många gånger kört fast motståndet i kortsargen. Sen när vi kommit ut i andra, varit lite slappa, släppt kanske 2-3 snabba och sen får jobba uppförsback och inte riktigt orkat. Så att, idag vinner vi faktiskt en andra period. Vet faktiskt inte om vi har gjort det någon gång under serien tidigare. Så återigen, den här segern hade stor betydelse för oss. Tredje perioden känns ni väldigt lugna och trygga och stänger igen butiken egentligen fullständigt för Malmö. Ja, men jag håller med. Malmö har mycket puck. Vi får inte riktigt ner den utan i vår egen zon lite som vi vill och även inte riktigt ner den i Malmös zon. Men samtidigt tycker jag vi har bra kontroll på läget ändå. Som sagt, de har mycket puck men det är inte jättemycket lägen. Jag pratade med målvaktstränaren i ett lag innan matchen. Han sa att Jocke Eriksson är på väg tillbaka, kommer tillbaka på måndagen. Ska han akta sig för att du har tagit platsen? Ja, det beror på. Jag tycker vi samarbetar mer. Det här med att kriga om en och samma plats, det är klart vi gör det. Men samtidigt är vi väldigt goda vänner vid sidan av och hjälper varandra mer än och hjälper varandra om man säger så. Men du vill ändå stå såklart? Det är klart.